kommando. Lägg an. Nej, jag fick skölden i ansiktet. Jaha, ursäkta. Du får trycka på hans vapen och inte på hans kropp. Ska vi starta om? Är ni redo? Ja. Lägg an. Du var där du fick här. Det känns inte speciellt hårt. Nej, jag fick till den. Nej. Är ni båda redo? Jajamän. Kör igång. Ja. Alltså, om jag bara sätter pinnen här så här. Ja. Är ni båda kämparna redo? Ja. Mitt kommando. Lägg an. Ja. Okej då. Alltså, det var inte hårt. Det var nästan så här. Ja, jag kände själv att jag tycker det. Han tryckte den igenom röstningen på dig. Ja, typ. Båda redo? Ja. Sätt igång. Ja, bra. Oj! Snyggt. Nej, det kommer vara klart här innan kan klart. Är båda redo? Ja. Lägg an. Ja, det var det. Det var den där. Det är här uppe har jag sett jättemycket luft. Upp. Ja. Nej, jag tog ditt ben. Så, du får på. Båda redo? Jajamän. Sätt igång. Nu är jag orolig. Ja. Det här uppe. Det är frågan. Båda redo? Jajamän. Sätt igång. Den första är inte god. Okej. Jajamän. Är båda redo? Jajamän. Sätt igång. Ja, bra. Bra. Dabbel. Ursäkta min knät. Nej, är båda redo? Ja. Lägg an. Good. Ja, gå in då. Jonas, jag har ingen sköld att trycka mot. Ja, är båda kämparna redo? Ja. Lägg an. Nej, för fan, jag var utanför flankfältet. Ja, bra, då var vi kära. Ja, vi är redo här borta. Våra kämpar redo. Ja. Lägg an. Var det verkligen det? Jag kan vara lite halvgötigt tror jag. Men den var lite gräsig. Våra kämpar redo. Lägg an. Bägge kämpar redo. Ja. Lägg an. Oh, den svider i alla fall. Det känns inte så hårt. Den har 3 nya har han gjort. Ja, kämparna redo? Ja. Mitt kommando. Lägg an. Där var ansiktet. Är båda redo? Jajamän. Lägg an. Good! Huvud och axel. Oj! Shit! Så är det, tjong! Kämpar redo. Ja. Lägg an. Ja, den här var god då. Ta den. Ja, det tycker jag. Var kämparna redo? Ja. Lägg an. Aj. Ja. Jag fick skölden i ansiktet igen.
Kämparna är redo? Ja. Ja. Lägga! Sorry. Nej, vi går vidare till annat alldeles strax. Ja. Kämparna är redo? Ja. Ja. På mitt kommando. Lägga! Jag tror vi kör kören igenom så du hör på någon annan plan. Ja. Är båda redo? Jajamän. Ja. Lägga! Bra. Tog inte det va? Nej. Båda redo? Jajamän. Lägga. Han var lös. Okej. Lägga! Jag var orolig nära min syster några gånger. Jag kände. Han försvann. Jag blev inte rakryggad på det. Det är någon av er. Svårt att inte göra. Båda redo? Jajamän. Ja. Lägga. Tränar Roger. Han är verkligen en skogshuggare. Ja, jag ger det. Ja, ska vi sluta där?